En av spelarna som kvalat in till main event, World Series of Poker, är Tommy Johansson. Hur är det läget, Tommy? Jo, det är alldeles fantastiskt. Det är det. Va? Ja. Det är dag 1 C idag och vi har middagspaus. Hur mycket har du i stacken? Just nu har jag någonstans mellan 44 och 46 000, tror jag. Mm. Jag hörde att du plockade en riktigt fin hand med knäckt där förut. Ja, precis. Jag kan ju förklara handen lite grann i alla fall. Jag hade knäckt 8. Jag får en re-race. Jag träffar i alla fall 2 par på ribben och så trycker jag all in och han synar då med pocketdamen. Men han spelar inte konstigt faktiskt. Lite billigt. Är han kvar eller? Nej, han åkte ut. Ja, just det. Ja, men det känns väl bra. Ja, det gör det. Vad tycker du om motståndet vid bordet? Det har passat mig jättebra. Jag har fått styrt ganska hårt där i början och liksom racea och plocka potter och de har varit ganska tight. Så det har varit jäkligt bra faktiskt för min. Det är bra. Ska vi käka lite middag nu så kör vi hårt sen igen. Yes. Lycka till. Ja. Yeah.